Hej på er! Hjärtligt välkommen till kvällens digitala träff om ett nytt akutsjukhus här i Region Kronoberg. Jag heter Åsa Karlsson Björkmarker och är den som ska försöka hålla ihop den timmen som vi har tillsammans framför oss. När jag inte håller ihop en sån här timme då brukar jag arbeta som vårdenhetschef på specialistpsykiatrin här i regionen. Alldeles alldeles strax kommer jag att presentera de som kommer att medverka här under kvällen tillsammans med mig Jag kommer också presentera kvällens tema ytterligare Men innan dess så vill jag påminna om en annan väldigt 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 viktig sak Nämligen att det är du du som tittar på det här informationsmötet i direktsändning som bestämmer vad vi ska prata om här idag Det är dina frågor och dina kommentarer som är det allra allra viktigaste Hur gör man då? Jo, du kan göra på två sätt Om du tittar på den här filmen direkt via Youtube Så kan du skriva i chatten bredvid eller under För att göra det så behöver du vara inloggad med ditt Google-konto men det går också precis lika bra att skicka in din fråga via mejl mail. Då mejlar du till adressen nyttakutsjukhus kronoberg.se Men tänker du, jag har ju redan ställt en fråga Tack säger vi då, för det har funnits alla möjligheter att skicka in era frågor en god stund innan det här mötet. Vi kommer tillsammans göra vårt bästa för att hantera alla de frågor som kommer in hit till oss idag under kvällen. Eh, men vi kommer alltså svara på era frågor här under sändningen. Därför kommer ni inte att få något svar via mejl eller i chatten. Här bredvid så sitter det ett team som är så redo att ta emot era frågor och de kommer ge dem till mig under kvällen så jag kan ställa dem. Om tiden skulle springa ifrån oss Ja då kommer de frågor som vi inte kunde få svar på i den här timmen att sammanställas och läggas ut med svar på den här webbadressen nyasjukhuset.se Det är för övrigt en webbadress som är väldigt bra att hålla koll på om du liksom jag tycker att det är lite extra spännande med ett nytt akutsjukhus. Vi kommer att umgås till cirka klockan 19 ikväll och Det har väl inte undgått någon att ett nytt sjukhus, det både engagerar, väcker känslor och det märks och det är så himla viktigt. För så är det ju att alla vi kronobergare berörs såklart av hur vi tillsammans i regionen väljer att planera för framtidens vård. Temat för kvällen är dels en bakgrund om varför ett nytt sjukhus planeras och vad de besluten som är fattade idag egentligen innebär. Vi kommer också använda en ganska stor del av tiden att prata nära vård. Om hur ett nytt sjukhus kan passa in i den vårdrevolution som faktiskt pågår över hela landet. Självklart kommer vi också prata om hur vi skulle kunna genomföra det här projektet. Vi kommer också prata infrastruktur. Hur kommer vi kunna ta oss till ett nytt sjukhus? Kommer det bli trångt? Kommer det bli bökigt? Kommer det bli jättebra? Vi som medverkar här ikväll är förutom jag Mikael Johansson, regionstyrelsens ordförande Martin Myrskog, som är regiondirektör och Stefan Lundin, projektchef för det nya sjukhuset. Så med det skulle jag vilja välkomna Mikael och Martin upp hit framför kameran. Hej. Hej! Välkomna upp! Så tack! Ja, känns det bra? Ja! ja. ja det är gott. Hörru, innan vi börjar så måste jag bara fråga Att vara regionledning och planera för ett helt nytt sjukhus Det måste vara ganska unikt, vad tycker ni är mest spännande och mest svårt med den uppgiften? Alltså det svåraste är ju att någonstans planera för framtiden så vi inte riktigt vet vad den är. Mm. Vi behöver ju planera för ett sjukhus som ska hålla väldigt många år och det svåra blir ju då att veta exakt vad behöver vi bygga för någonting för att klara av framtidens vård. Det är ju den stora utmaningen. detta. –Ja, Det är, klart. Ja, det är viktigt att få lite perspektiv, alltså, om man nu fattar det beslutet så kan man konstatera –att Senast vi byggde ett sjukhus i Växjö det var 1879 mm -hmm. och Det ställer rätt stora krav på kunskap och kompetens men också måste man säga, vi ska prata nära vård, nämnde du det handlar egentligen om att forma framtidens hälso och sjukvård och tandvård för medborgarna i Kronoberg, mm. och det är ju ynnest att är med på den resan tycker jag. Ja, Verkligen, hörni, kommer han er, varsågoda! Mm. Tack så mycket! Tack så mycket! Ska vi se om vi får... Så, ja det är väl kanske den stora frågan varför? Eh, och det är väl så att den framtiden vi pratar om den kräver ju en annan typ av hälso och sjukvård och den vården kräver andra lokaler än vad vi har idag. Men lite i grunden så är det så att vi blir fler och fler kronobergare Det är nog ingen nyhet för någon av oss. Vi har siffror här som visar att vi från 2017 har vi var 197 000 invånare, 2027 kommer vara ungefär 217 000. Så det är klart Fler invånare kräver andra resurser från vår sida. Men det som kanske påverkar mest det är kanske inte just bara antalet som blir fler utan det är fler som är i vårdintensiv ålder som vi säger, Så de äldre åldersgrupperna ökar Mycket mer än de yngre vilket gör att Det kommer att krävas ganska mycket av sjukvården framöver Sen får vi inte glömma bort att sjukvården utvecklas ju hela tiden, det kommer nya behandlingsmetoder, vi, vi arbetar på andra sätt Det måste vi ta höjd för i detta arbetet Och behoven Från våra medborgare ändrar sig naturligtvis Och inte att förglömma vi som sjukvård måste ju ändra vårt sätt, det är klart att vi behandlar en, en, ett magsår annorlunda idag än vad man gjorde för 20 år sedan. Men det är också så att sjuksköterskan exempelvis lägger sin tid på olika saker idag, vi har mycket mer digitalisering, vi dokumenterar mycket mer, alltså vi arbetar på annat sätt och det måste vi också någonstans ta med i detta arbetet. Det som då har hänt Åsa var inne på vilka beslut det är det som vi egentligen har fattat och Det formella beslutet som har fattats togs den 29 maj 2019 av Regionfullmäktige och Det är just ett beslut, ett inriktningsbeslut, och det är beslutet att vi ska fortsätta att planera för ett nytt akutsjukhus i Växjö. Vi tittade ju på vad behöver vi göra på CLV framåt, vad skulle det kunna vara, vad finns det för alternativ till att göra det jättearbetet. Och då, då var vi alla, alla partier i fullmäktige överens om att vi behöver titta på och se Går det att göra någonting annorlunda istället och då, då är vårt förslag att man då tittar på och, och faktiskt räknar på, och ser, kan vi bygga ett nytt sjukhus, och vad skulle det i så fall kosta? Eh, men inte bara vad det kostar utan också vad ska det innehålla, hur stort behöver det vara, vilka verksamheter ska vi ha? där? Eh, och hur, och de här delarna måste vi naturligtvis utreda, det är ingenting som man på några veckor för fram utan därför gör man ett inriktningsbeslut och då har vi egentligen nästan två år på oss att ta fram allt det här materialet alla underlagen För att sen kunna fatta ett investeringsbeslut Och det är när vi tar investeringsbeslutet Enligt plan då 2022 Det är då vi egentligen säger ja eller nej, ska vi bygga ett nytt sjukhus? Nu handlar det väldigt mycket om att ta reda på förutsättningar och vad det skulle, hur det skulle kunna se ut det som är viktigt att poängtera är att redan från början så gjorde vi två alternativ Om vi ska vara kvar på CLV, vad behöver vi renovera, vad behöver vi bygga om, vad behöver vi riva och bygga nytt? Eller det andra alternativet om vi bygger helt nytt De två har vi ju vägt hela tiden och det kommer vi fortsätta ända fram till att vi tar investeringsbeslutet redan ända, ända där kommer vi att få förslag, det ena är om vi är kvar på CLV, vad måste vi göra då? Och när vi tar fram det här investeringsbeslutet så kommer vi också göra jämförelser, vad kommer det kosta om vi är kvar, vad kommer det kosta att bygga nytt. För Det är klart att ska vi vara kvar på CLV så måste vi göra jättestora förändringar för att klara av framtidens sjukvård och ta ett robust sjukhus som håller för framtiden. Så Vi kommer hela tiden ha olika alternativ och vägar emellan. Så det är naturligtvis så att vi ser ju inte bara, det är en sak med fastigheterna i sig att det måste göra saker Men det är också så att om vi skulle få för oss att bygga det nya så kan vi klart bygga mycket mer hållbart, vi kan bygga från grunden Precis så stort som vi vill ha det och därmed sänka både, både driftkostnader men också bygga så det är mer energisnålt och liknande Men det ger ju också mycket bättre förutsättningar att utveckla vår sjukvård för vi kan ju bygga utifrån de behoven vi ser framåt Idag är vi ju ganska låsta av de fysiska förutsättningarna som tomten och lokalerna bygger på men vi, vi kommer också få en nybyggnation, kommer vi göra det vid sidan av Dagens sjukhus kommer att finnas, vi kommer att bedriva vår vård precis som vanligt Ska vi göra Ta beslutet att renovera istället, ja men då måste vi ju vara i den här byggmiljön hela tiden Vi kan väl bara slänga in en passus, exempelvis vi brukar göra jämförelser med Helsingborgs lasarett som Ligger några år före oss och valde att försöka faktiskt renovera under tiden man var i byggnaden de har idag fattat det formella beslutet, nej det går inte så de kommer nu bygga ett helt nytt sjukhus. Det är klart att den fällan vill vi inte gå i så vi måste ju se och lära av dem Vad skulle det krävas som vi faktiskt tar beslutet att vara kvar, vad är det då som måste göras? Eh, sen pratar vi mycket tillgänglighet till sjukhuset naturligtvis. Vi har ju valt precis som Helsingborg för övrigt eh, en, en plats där man kan ha tillgång till järnvägen, de stora vägarna vi skulle i så fall slippa exempelvis ha ambulanstransporter genom centrum I Växjö utan istället snabb tillgång och därmed också kortare körtid Vi ser ganska många fördelar förutom mer fastighetsdelen med att faktiskt bygga ett nytt. Martin ska du ta vid och prata lite mer om den nära vården? Ja, men det gör jag gärna Mikael, och jag gör det av ett särskilt skäl också, det är ju faktiskt att ni politiker fattade beslut på att Ja vi ska utreda och fatta ett inrikesbeslut på att utreda ett nytt sjukhus men vi skickar en väldigt tydlig signal till oss att det som kommer först och är viktigast det är egentligen omställningen till nära, nära vård eller egentligen som det heter i vår utvecklingsstrategi närmare Kronobergaren det vill säga att sätta det här i ett perspektiv Hur kommer hälso och sjukvården och tandvården se ut 2028, 2029, 2030? Och Vad vill vi då möta Kronobergarna med? Och Hur kommer det se ut? Och Det kan man ju säga, då blir ju sjukhuset bara en del i en större förändring och Jag tror det är viktigt att man har med sig det perspektivet så att man inte bara fastnar i det som du sa innan Mikael, byggnaden. Det är så mycket mer för oss. Och eh, Om vi skriver fram lite på den här bilden så kan man säga att det här med nära vård omfattar i många olika saker såklart I grunden så handlar det om hälsa och välbefinnande. Hur skapar vi så att säga Någon form av förebyggande arbete där vi själva tar ansvar kanske för, för egen hälsa och på så sätt förebygger egentligen att man ska komma till oss Man kan ta som ett exempel då att, att all cancervård i 20 är 20-25 nikotinrelaterat Det vill säga hur kan vi jobba förebyggande med det sättet vi behöver jobba med hälsosamtal, vi kanske behöver jobba med screening mot riktade grupper och så vidare och i tidigt skede komma in att jobba förebyggande och också motivera befolkningen att ta ansvar för sin egen hälsa. Det är ju en del kan man säga det här med nära vård. Tittar man på en annan pusselbit så handlar det lite om tillgänglighet och tillgängligheten för många det kan handla om hur lång tid man kommer till någonting. Men det kan också handla om tillgänglighet på ett helt annat sätt det kan handla till exempel att vi har någon form av mobil närvård där vi kommer hem till patienten fysiskt Men vi kan också göra det digitalt på olika sätt Vi har kunnat se pandemin till exempel hur vi har ökat antalet videobesök dramatiskt som en effekt av Corona och Covid Men det har ju gjort också att du kan vistas var som helst i länet och också möta de olika professionerna som finns i vår organisation Det behöver vi fortsätta och vidareutveckla hos oss det handlar också om att jobba för vår del med tillgänglighet att, att skapa förutsättningar för våra medarbetare i vården Att jobba just med patienter och anhöriga Det innebär att vi kommer att jobba med kompetensväxling, ett exempel är att vi har tittat på hur mycket vårdadministration som binder hälso och sjukvårdspersonal idag och vi har någonstans runt 270 kända som jobbar med vårdadministration som vi kanske kan flytta till helt andra yrkeskategorier och på så sätt avläsa och skapa en bättre tillgänglighet. Det här är några exempel på tillgänglighet men i grunden så, så kan man säga att det handlar också om att jobba med den samordnade vården. Jag själv fick ett samtal från en, en patient för något år sedan som berättade för mig att den ringde sju olika samtal i vår organisation och blir hänvisade till olika ställen Det är inte riktigt så att vi har fullt ut en sömlös vård än Det blir viktigt för oss att, att skapa en samordnad vård där de organisatoriska mellanrummen försvinner och där vi egentligen utgår från patienten och patientens behov och patientens väg i detta detta kräver också stort samarbete och samverkan med våra kommuner För Kommunerna är också en del i det här pusslet kring nära vård för oss En viktig partner att skapa så goda förutsättningar och så bra omhändertagande för kronobergarna Det var väldigt kort om det här med nära vård i de här begreppen Men vi har faktiskt tagit fram någonstans runt 60 initiativ Som ska driva utveckling mot nära vård som jag hoppas Mikael du ska få se nu någon gång här i Maj tror jag därför att det här påverkar ju den frågan Vad händer på sjukhuset? Och Då måste vi ha klarat ut en del kan man ju säga. Och Egentligen så man den här bilden illustrerar, tycker jag på ett väldigt bra sätt att vi har ju traditionellt i, i Sverige kan man ju säga då Utgått mycket från en byggnad och system och vi behöver göra någon form av paradigmskifte i svensk hälso och sjukvård och egentligen jobbar man med att ett begrepp som heter personcentrerat, det vill säga utgå från individens behov och där individen är i den kontexten den finns och att vi formar oss runt individen snarare att den ska gå till byggnader på olika ställen och Det är egentligen det vi behöver skapa för att vi ska kunna möta egentligen framtidens hälso och sjukvård på bra sätt som möjligt jag vill också skjuta in att de digitala verktygen kommer, vi kommer att jobba med att utveckla olika typer av appar, sättet som, som vi kommer att möta Kronobergarna Men vi har fullt medvetna om att vi måste också kunna möta Våra invånare, de som kanske har nedsatt autonomi, de kommer inte klara tekniken men det har vi förstås med oss när vi pratar nu framåt. Ja det som vi från politiken har sagt till tjänstemännen att, att ha som de stora viktiga principerna när man då planerar ett eventuellt nytt sjukhus, det är just de här som ni ser på bilden. Eh, vi har sagt att patientsäkerheten måste vara en viktig fråga, det måste det alltid vara för oss i sjukvården. Eh, Alltifrån att det ska vara bra lokaler som, som uppmuntrar och som, som stödjer vårt arbete, det patientsäkra arbetet men vi tittar också på en sån sak som vi kanske ska bara ha enkelrum Det är en ganska viktig del av patientsäkerheten faktiskt vad gäller smittskydd och annat, eh, Där har vi inte det idag på, på CLV vi pratar om orienterbarhet och då är det ju inte bara så att den enskilde eller den besökande ska hitta till rätt ställe Det är också lika viktigt att det är bra lokaler som underlättar för personalen i, i akuta situationer till exempel att man ska kunna gå in på olika rum och känna igen sig vid en akut situation till exempel vi pratar också om generaliserbarhet och det är väl någonting som nu pandemin har lärt oss Vikten av att kunna använda en lokal på olika sätt och till olika verksamheter Vi har ju idag fått tvingas använda ganska många lokaler exempelvis till IVA platser där Vi får bygga ut antalet, vi har fått använda så att säga, vanliga vårdavdelningar till infektionsavdelningar av vårda covidpatienter här pratar vi ganska mycket om att vi måste ha lokaler som På enkelt sätt ska kunna användas på olika sätt Det hade varit jättestor nytta av idag exempelvis men det kommer säkert behövas i framtiden också Vi behöver ha ett bra flöde för patienterna och för personalen naturligtvis det är klart att har man en akut situation så ska man inte behöva springa över hela sjukhuset för att ta sig mellan akuten och röntgen till exempel Sådana saker måste vi titta på, rätt saker ska ligga jämte varandra Sen har vi också sagt att hållbarheten är viktig Vi behöver bygga på ett sätt som gör att vi belastar både Ekonomin men också eh, Miljön så lite som möjligt, det är viktiga saker detta för oss Sen har vi några extra punkter också som jag sagt att det här är någonting som ska genomföras i samverkan med både medarbetare och invånare det här är ett sånt sätt där vi gör det i samverkan med invånare, det kommer komma många fler sätt. Tyvärr så hindrar ju pandemin oss lite, det är klart att vi hellre Hade träffats fysiskt och kunnat ha de här diskussionerna men det här är i alla fall bättre än inget det som Martin var inne på, vi har varit jättetydliga att vi måste stärka den nära vården, det är utgångspunkten För den nära vården är inte bara primärvården, det är också väldigt stora delar av sjukhusvården, är, är, är delar av den nära vården. Så vi behöver först reda ut vad det handlar om För att sen veta hur vi ska bygga ett eventuellt nytt sjukhus Eller renovera det gamla, det, samma saker kommer att påverka där också Det ska göras med transparens, det är ingenting som är hemligt vi, vi har möten så här, vi har precis som Åsa var inne på tidigare på vår hemsida, ligger alla material vi tar fram finns där för alla att läsa, vi gör det så transparent vi kan. Det finns också med en punkt att det ska vara en fortsatt utveckling av lasarettet i Ljungby. Vi tror på att det ska vara två akutsjukhus i länet. Vi tror det finns fördelar med det och vi kommer fortsätta utveckla Ljungby för att vi ska göra rätt saker på rätt sjukhus och kunna ha bägge två på ett bra sätt. Och naturligtvis så ska alla beslutsunderlagen vara barnrättsbaserade, det är ju numera lag, det var det inte från början men numera är det lag så att det är klart att det också är viktigt för oss att vi ska följa. Ja det ni ser framför er nu här det är som någon form av preliminär huvudtidplan där vi gör ett antal nedslag i rutorna som innebär att vi på olika sätt kommer att ta olika beslut och hantera frågan längre fram. Det jag tänkte lite granna upprätthålla mig vid är arbetet med sjukhusets innehåll för det är egentligen det som är viktigast det är ju inte Nu kommer inte Stefan Lundin senare kanske hålla med mig fullt ut men det kanske inte är väggarna och taket som är det allra viktigast utan det är det som sker innanför väggarna i förhållande då till den nära vården. Det vill säga, du sa det Mikael, hur placerar vi saker i förhållande till varandra för att någonstans säkra upp en hög patientsäkerhet? Det kommer en fråga till politiken att, att ta beslut kring det här som vi sa, i en patientsrum. Vilket vi hoppas och tror att ni kommer säga ja till, det ska inte lova här i tv. Mm. Eh, men det handlar väldigt mycket om att försöka skapa liksom de här sambanden och se hur nyttjar vi lokalerna så smart vi kan. Vi har till exempel möjligheter då att bygga ut för det vi ser imorgon och det vi vet redan idag det är att öppenvården, alltså mottagningsbesök, dagsjukvård kommer att öka fram till 2030 Vi vet också att vi kommer till viss del att minska våra slutenvårdsplatser Och det måste vi ta hänsyn till när vi nu planerar sjukhusets innehåll Så att vi bygger så bra vi kan så att vi klarar så är det behovet som kommer att vara 2028-2030 och framåt Så att vi går in i en fas, och det är viktigt att vi har klarat ut vårdens innehåll här fram någon gång till 2022, sen startar vi ju byggnationen om man nu fattar det politiska beslutet. Oaktat vad kan man säga att både nära vården och den lärdom vi drar nu när vi försöker titta på de förändringar behöver vi föra med oss även om vi råkar vara kvar på centrala sättet i Växjö såklart. Och det är lite grann det här med storlek utifrån behovet, ibland hör jag, jag vet inte om du hör det Mikael, man säger ska ni bygga för litet sjukhus? Mm. Mm. Det är inte helt ovanligt att jag möter det både i min egen organisation och också utanför Nej det ska vi ju såklart inte utan vi ska anpassa sjukhuset till de behov som vi har 2030 och det innebär ju då att vi jobbar med olika delar, jag nämnde det här med Hälsofrämjande och sjukdomsförebyggande insatser, jag tror det är en väldigt stark framgångsfaktor Det heter ju hälso och sjukvård av ett skäl, även om vi pratar mycket sjukvård Så behöver vi lyfta upp det hälsofrämjande perspektivet och jobba mycket mer med det. Det personcentrerade vården nämnde jag också och för den delen den digifysiska vården och Det innebär ju också att vi kan transformera kanske en del slutenvård till öppenvård Om du har egen egenmonitorering till exempel där du då Befinner dig i hemmiljö, Övervakar vitalparametrarna, titta och då kan vi se det på våra sjukhus. Då är du kvar i din hemmiljö, vistas lugnt och tryggt och behöver faktiskt inte komma in till ett sjukhus. Ja det kan ju indirekt påverka vårt behov av vårdplatser till exempel. Och Det är precis det här det handlar om att försöka hitta den förutsättningar vi behöver. Det är också så att Kommer vi skapa förutsättningar för att kunna bygga ut om vi behöver 2050-2060 Ja, det har vi också sett höjd för när vi tittar på detta. Så det är vi med oss på resan kan man säga. Men då så. Stort tack säger jag! Det var ju lite att bita i kan man säga. Och jag kan också säga det att det har rasslat till ganska bra i frågeboxen. Så, är ni redo? Jag är redo. så gott vi kan vara. Så gott ni kan vara. Då börjar vi med en fråga till dig Mikael Du inledde med att prata om ett inriktningsbeslut, och investeringsbeslut och Sven-Olof har en fråga till dig Jag är förvirrad Är det ett beslut taget eller inte? Finns det ett dolt beslut som inte delges oss? Mm. Nej det finns inga dolda beslut, det, det, det ska vi börja med att vara noggranna ja. med att säga. Det är så att när vi jobbar i politiken så man skulle ju teoretiskt kunna säga att vi börjar med att ta ett bra beslut, ska vi bygga eller ska vi inte bygga? Mm. Men det är ju helt omöjligt för då har vi ju ingenting att ta ställning till Vi behöver ju göra en rejäl förstudie där, man liksom, där vi ger förutsättningarna och Fastigheter och projektet med, med Stefan forskar vissa saker och vi tittar på infrastruktur, och vi tittar på vad kommer det att kosta, vi tittar på den nära vården, vad kommer det innebära Alla de sakerna måste utredas och det kan ju inte tjänstemännen göra om inte vi har gett dem ett uppdrag så man kan säga att investeringsbeslutet är egentligen ett uppdrag till organisationen Att göra den här förstudien Så att när vi kommer i början på 2022 och ska fatta det formella investeringsbeslutet när vi säger ja eller nej Då ska vi ju ha ett jättebra material att ta ställning till. Så Stor skillnad på inriktningsbeslut och investering. Ja, och så jobbar vi med alla våra investeringar, större. Att vi tar ett, först ett inriktningsbeslut och säger Det här vill vi ta fram materialet kring och sen tar vi beslutet när vi har fått material. Ja. Då så, Sven-Olof har faktiskt en fråga till, till dig Han säger Hur ställer sig de olika partierna i den här frågan? Kommer det bli en valfråga hösten 22? Så man, hittills så kan man säga att vi har fattat ett formellt beslut och det är ju inriktningsbeslutet och Det har vi gjort i enighet mm. Alla partier är överens om att det här, det här måste vi titta på för att det är så stort arbete oavsett om vi ska vara kvar eller bygga nytt så är det så stort Så Vi behöver verkligen titta på bägge två alternativen, där är vi helt överens Vad som sen händer när vi får den här förstudien det kan inte jag säga idag för det beror på naturligtvis helt och hållet hur, Vad säger den här förstudien? Mm. Så det får vi se där och är då. Fortfarande öppet, liksom. Det är fortfarande öppet? Ja, ja. Martin Jag fick också frågor. Du fick också ja. frågor. Ja. Vad betyder egentligen digifysisk vård? Ja, det är en bra, bra del. Alltså man kan säga i vissa fall så är faktiskt digital vård ett bra sätt att möta oss på, men ibland måste det också vara fysiskt Du kan ju träffa oss digitalt via så att säga, till exempel en app eller en dator, du träffar en en, en av våra, ja, det kan ju vara det ju distriktsläkare till exempel mm. Men sen kan man också i det samtalet komma fram till att man behöver träffas fysiskt Så det är både digitalt och fysiskt så Det är liksom en Ja, det kan man säga, kan man säga, det, är säga det vi sätter ihop ordet, för det, det, ja. det är liksom beroende på din, din, din sjukdom, eller vilket behovet är, vissa frågor är ju alldeles enkla att hantera via bara ett digitalt möte, ja. medan andra inte är det. Nej, men då har vi fått klarhet i det. Sen har det kommit en fråga från Marianne till dig, hon frågar så här, Har någon arbetsgrupp utrett de problem som finns på dagens lasarett? Det tycker jag ska utredas först, säger hon. Eh, problem eh, i termer av de utmaningar vi har om vi skulle bygga om? Jag skulle tro det. Ja, det, det har vi gjort, vi har ju tittat på kan man säga när vi gjorde en fastighetsutvecklingsplan på, på CLV-området och titta på vilka möjligheter har vi att bygga ut på den tomten. Mm. Och vi är också på väg vid den tidpunkten att, att lägga fram ett, ett beslut, ett investeringsbeslut ska jag säga då, till politiken kring ett nytt L-hus. Men i den vevan så såg vi också att det finns en del komplikationer med att bygga om på befintligt område och det är Därför vi hade en dialog med politiken, ska vi inte utreda att flytta? Därför att om man tittar på, jag vet inte hur alla är men om man tittar på CLV så är det sjukhuset om och tillbyggt i olika omgångar på 50-talet, 60-talet, du har viss låg takhöjd du ska, Om du ska komma in där och bygga om så kommer det i princip, vågar jag säga, och det säger jag inte för att skrämmas men det är fakta, det kanske kommer vara en en byggarbetsplats under 20-30 årsperiod eftersom vårt fastighetsbestånd behöver antingen rivas eller byggas om. Och det är det man ska värdera mot ett nytt kan man ju säga. Mm. Vi har också tittat på det här med infrastrukturfrågorna till exempel för det kommer mycket frågor kring kommunikation det finns såklart fördelar idag när vi är på Centrallasarettet i förhållande till vårt stationsområde, det är ju ingen tvekan. Men det är också viktigt att påpeka det att i dagens så kör vi in ungefär 5700 godstransporter in i Växjö tätort. Vi har någonstans 60 70 000 servicegäster som åker in och 6000 ambulanstransporter som åker in i vårt tätort. Där kan ju faktiskt finnas vissa fördelar med att lyfta ut det. Jag tycker att vi har titta på både och. Så det har man gjort? Ja men då skulle jag vilja, du, du pratar ändå om centrum och hur påverkar det här, det undrar Eva också? Eva undrar nämligen, finns det någon utredning om effekterna på centrum? Är den gjord och i så fall vad kom den fram till? Alltså vi har ju valt att i första hand utgå från sjukhuset som lasarett och det uppdrag de har. Mm. Och det är det vi har tittat på i vår förstudie. Som är det Sen är det ju så att det kan direkt eller indirekt kanske påverka centrum. Vi har gjort en liten koll för vi fick lite frågor hur mycket till exempel vår personal Till exempel äter lunch vilket då påverkar restaurangnäringen. Av våra 2700 anställda det var 60-70 stycken. Men visst kan det vara så att det påverkar så att säga, det, lokala, det centrala näringslivet när man flyttar ut en sån stor arbetsplats, det ska man mm. ha respekt för. Men, men det finns andra parametrar man måste titta på, det är ju huvuduppdraget, nämligen att skapa så goda förutsättningar för att kunna ta hand om våra patienter. Mm. Nu är det så många frågor här, så jag har nästan tappat bort den. men här är en till dig i alla fall Mikael. Du nämnde ju Ljungby. Mm. Här är en fråga från Barbro. Hur tänker ni när vi dränerar lasarettet i Ljungby på vårdinrättningar, ska det bara vara en vårdcentral i framtiden? Nej och precis som jag sa vi har med det i fullmäktigebeslutet att vi ska fortsätta utveckla Ljungby lasarett och vi har ju Det pågår ett arbete med att se över hur ska fastigheterna ska se ut även i Ljungby, vi behöver mm. göra saker där också, det är också gamla lokaler man är inte på väg till en vårdcentral? Nej. Snarare tvärtom, vi, vi försöker bygga ut och se till så att det blir bra lokaler där också med rätt takhöjd och andra saker. Och, uh, sen kan man ibland tycka att uh, det här med Lägga ner vårdinrättningar, ibland har vi svårt att rekrytera på det ena stället, det ena sjukhuset och då får man flytta en mottagning till det andra men det, är också, det går åt bägge håll mm. uh, Jag vet som exempel man gör vi alla operationerna i ingenting i Växjö? Ja. Mm. så det, det är ju liksom ingen utarmning utan det är mer att vi Vi försöker att lägga Vissa saker på ena stället och vissa på andra för att bli mer effektiva mm. Så att ingen utarmning snarare än en, en utveckling vill jag ja. påstå. Då så. Mm. Jag får fått två stycken frågor Martin som handlar om ledningsstrukturen Den första kommer från Bengt den handlar inte så mycket om strukturen men jag, jag tänker baka ihop de här två frågorna i alla fall. Bengt undrar om det här förslaget om ett nytt sjukhus har förankrats i överläkargruppen eh, Kan inte effektiviseringen ske inom ramen för dagens sjukhus? Det undrar Bengt. Men sen har vi också Jenny eh, Jenny undrar Uh, hur vi tänker kring ledningsstrukturen på ett nytt sjukhus och Hon är lite extra intresserad av en modell som heter Magnetmodellen Där man tar del av sjuksköterskornas vårdvetenskap och omvårdnadskunskap för att styra sjukhuset. Hur tänker vi kring det? Om jag börjar med Bengt då. Börja med, med Bengt och läkarna. Och man kan säga rent allmänt så har vi ju haft en väldigt öppen transparent dialog och diskussion internt på våra sjukhus man får komma ihåg att det här berör ju faktiskt 2007, alltså det är väldigt 2100 medarbetare på Centrallasarettet, det är olika yrkeskompetenser. Så får vi försökt dialogen med dem, med de fackliga parterna som faktiskt företräder de fackliga parterna, har varit med på alla workshops vi har haft och all information vi har gett vi har också just nu när vi är ute på respektive klinik, jag tror vi har av 12-13 av klinikerna, mm. ute och pratar med medarbetare, både läkare, sjuksköterskor, undersköterskor kring vad, hur det här ser ut och vart vi är på väg Så för, Man får se det här inte bara till en yrkeskompetens utan vi försöker se det hela men, mm. men vi har bjudit in alla fackliga parter på ett väldigt mm. bra sätt också vill jag säga. Men Om vi tänker på lednings och styrningsstruktur är det något mm. ni har klurat på när det gäller nya sjukhuset? Alltså eller? inte specifikt kopplat till ett nytt sjukhus och fundera kring ledningen och du nämnde den här magnetmodellen då, yeah. som får jag förstår kontexten bakom det Att det är viktigt att vi ledningsmässigt lyfter upp olika kompetenser och Jag kan väl också säga att jag tror det är oerhört viktigt att ha det hela tiden levande därför att Vi går mer och mer mot det teambaserade arbetssättet Att samla olika kompetenser kring en patient Så på något sätt kan jag inte garantera det att det blir den modellen Men det är viktigt för oss att bygga de här kompetenserna runt patienter att de verkligen kommer patienter till nytta. Mm. Då ska jag bara säga så här, jag ska be om ursäkt inte alls Jenny som hade ställt den frågan, det var Therese. Så det är Therese som frågar om magnetmodellen, det, kan vara, det är viktigt. Mm. Ja. Jag tänker också det är viktigt att poängtera kanske att det är en, det är en jättespännande fråga, ja. men den har egentligen inte med det nya sjukhuset att göra. Mm. För det, den, det är en fråga vi behöver diskutera oavsett. Mm. Det är frågan vilken vård vi vill bedriva. Eh, sen lokalen i sig, och om vi ska bygga om CLV eller vi ska bygga ett nytt, Så spelar det egentligen ingen roll. Jag måste ändå jag bara på halva Bengts fråga kommer jag på nu Nej, alltså du har en jättepoäng, där ja, Bengt. Alltså jag, jag tycker det är viktigt att säga det här också, oaktat vad politiken fattar beslut på så, så är ju tanken att vi ska genomföra den här omställningen oaktat om vi är kvar mm. eller bygger nytt. Mm. Så det är rätt, det att det går ju också att genomföra, vi ska ju genomföra det oaktat vad, det är helt riktigt. Ja. Nu kommer det däremot en fråga från Jenny till dig, eh, hon undrar kommer det att vara högre patientantal, alltså sängplatser per vårdavdelning till exempel på ortopeden eller kirurgen? Ja det skulle jag tro, eh, om man, det beror på vad jag menar med höger vilket man räknar ifrån. Men mm. Jag tror att man bygger idag någonstans en, en vårdavdelning på 24 Och det, det är inte säkert att alla avdelningar på den nya sjukhuset kommer just att vara 24 Men, men det är också utifrån ett schematekniskt perspektiv, alltså hur, hur nyttjar vi schemateknisk personalen bäst? Mm. Och, och då kan små avdelningar bli lite bekymmer. Och därför har vi som utgångspunkt kanske då att göra dem kanske. Upp Runt 24 vårdplatser skulle jag tro mm. Okej okay. Kommer det att bedrivas privat vård på det nya sjukhuset? Den hoppar jag Micael men alltså, <coughs> Vad man menar med privat vård? Jag, jag, jag tror att vi kommer ha vår, det är vi som kommer ha vår verksamhet, den offentliga naturligtvis mm. eh, Sen ibland så hyr vi ju in, vi kan hyra ut lokaler några ibland, eh, Vi kan hyra ut en fotvårdslokal till exempel mm. Så teoretiskt skulle det kunna göras det men det är ju meningen att det ska vara offentligt drivet det här sjukhuset så är det. Mm. Det är huvudinriktningen. Ja. Vad planeras för området där dagens lasarett ligger undrar Marianne? Jag kan ta det Martin, för att jag, har, jag har precis gett Martin i, i uppdrag att utreda vad vi kan göra med den. Ah. Eh, så är det, vi har ju sagt, vi, vi, vi gav i fullmäktige ett beslut att regiondirektören ska göra det så det har vi inte riktigt sagt när men nu, nu har jag sett till Martin, att vi behöver göra det nu innan beslutet eh, Och då ska vi naturligtvis titta även på vad, vad säger Växjö kommun kring detta? Eh, vad har de för planer för för centrum och utbyggnad, så vi ska ha med dem på banan så vi inte gör något som går emot deras framtida planer. Men exakt vad kan vi inte svara på, idag? det kommer vi att utreda. Kan vara så att vi behöver någon del själva i framtiden, vad vet jag? Och vi kommer säkert sälja en stor del av det. Men den frågan grunnas det på? Den frågan grunnas det på. Yes. Eh, då har vi en fråga från Barbro här som undrar hur ser samarbetet ut med andra sjukhus i närheten utav vår region? Den är nog till dig här, ja, Jag kan svara lite på den, det, det, man får dela upp det i olika delar, vi, i region Kronoberg så kan man säga att i våra sjukhus där har vi också har ett samarbete med det som heter södra regionvårdsnämnden, alltså södra mm. Sverige då där vi samarbetat på många sätt, där det, framförallt den specialiserade vården Som inte vi bedriver, det görs till exempel då i och alltså Malmö-Lundområdet Där har vi ju regelbundna träffar, det är till och med en politisk nämn kopplat till det här Så att vi har ett väl utvecklat samarbete i södra Sverige Sen har vi ju kontakt, våra, våra kliniker har ju bra kontakt med våra, våra så att säga, grannsjukhus, ett exempel kan vi ju nämna, då, det är ju Blekinge sjukhuset då där vi har välutvecklat samarbete, bland annat så har vi ju en gemensam mikrobiologi tillsammans med, med Blekinge till exempel. Mm. Så vi, vi jobbar väldigt nära varandra, vi, vi har rätt. också uppdelat vem som gör vad och så. Mm. Precis lika väl som vi tittar lite på vad ska Växjö rätt göra, vad ska Ljungby rätt göra? Samma diskussioner har vi ju med vad ska Lund göra, vad ska vi göra, vad ska Blekinge sjukhuset göra? vad ska Vi göra. Mm. Så vi, vi har välutvecklade samarbetsformer både på kliniknivå men också på högsta politisk nivå träffas vi om dessa frågor. Eh, tiden börjar rena ut för oss här framme så jag tackar så mycket. Det finns fler frågor till er så att de kommer vi kunna sammanställa här på webben nyasjukhuset.se eh, Och för att vara lite coronasäkra så skulle jag vilja be att ni går åt det hållet. Det var så bra att du spritar av också ja, Ordning med dig. Tack! Ja men går du efter. Med det och det enorma frågebatteriet, vilket engagemang Så skulle jag vilja välkomna dig Stefan hit framför kameran Hej! Tack. Välkommen, Hej. du får Tack. stå Tack. där så har vi lite avstånd ja. Du är projektchef för det här nya sjukhuset det ja. Och nu ska ja. du beskriva för oss vad vi är i det här mm. projektet just nu. Precis. Mm. Har... Projektledare för ett nytt sjukhus ja. Har du en och annan boll i luften? Ja, ett gäng. Ett gäng. Ja, mm. De ryms inte inom tvättkorgen i alla fall. De, de ryms inte i Nej. Varsågod, kameran är din. Ja, en liten nulägesrapport, var vi befinner oss i projektet. Här. Vi är snart klara med en förstudierapport som vi har tagit fram här nu under det senaste ungefär ett och ett halvt år. som vi har jobbat med det. Och på bilderna ser ni en, en skiss, illustration, en blockvolym utav hur sjukhus, ett sjukhus kan tänka sig att se ut på tomten och Det är så försett försättssidan på vår förstudierapport som kommer levereras här om Några dagar och den innehåller då i stort sett allt Som en förstudierapport behöver innehålla för att kunna Bekräfta att den här tomten är ypperligt bra för att inhysa då ett nytt akutsjukhus Vi har studerat trafikförutsättningar, vi har studerat naturmiljön, vi har studerat kulturmiljön eh, Energi och så vidare, eh, i stort sett allting som Behövs, har gått igenom här vid. Vi har ju i anslutningen till förstudierapporten också arbetat väldigt mycket med detaljplanen så här ser ni bilden på detaljplanen. Vi gick ut med samrådshandlingen i höstas och det omfattade hela det färglagda området men nu Efter lite funderingar vi så har vi beslutat att vi delar upp den i två delar. Den västra delen innehåller lite för många frågor som vi inte har löst ännu bland annat placeringen utav tågstationen så därför väljer vi nu då att dela upp detaljplanen i två delar så vi går vidare med den östra delen där sjukhustomten ska ligga och vi har ju då kommit fram till granskningshandlingen och Detaljplanen ska ju då ställas ut på granskning Med start den 7 juni och Den kommer att vara utställd då till slutet av augusti I anslutning till Den här granskningshandlingens så kommer vi anordna såna här rundvandringar på tomten där vi kommer beskriva vad vi har kommit fram till i detaljplanen och vad den redovisar. I anslutning till detaljplanen och även förstudien så har vi då tittat på hur ser byggnadsvolymen ut på tomten och det här är ett skissförslag och Jag kan nämna detta var nog skissförslag nummer 14 eller 15 Innan vi kom fram till en lösning då som fungerar på tomten och, Den här illustrerar då Ett rutnät och det är lite så som man bygger nu moderna sjukhus då på, Med två olika byggnadstyper En som heter kamstruktur, det ser ut som en kam Där man då placerar den högintensiva vården som operationssalar, röntgen och akutmottagning Och den andra strukturen är som bokstaven T där man då har vårdavdelningar och administrativa lokaler och sen gäller det då att pussla ihop dem på bästa möjliga sätt Den här bilden visar ju då dispositionsplanen på tomten som vi har kommit fram till efter åtskilliga försök och få alla saker att fungera på bästa sätt den största utmaningen har varit att få trafiken att fungera ihop med byggnaden och Det är just så här, hur angör man tomten och vilka trafikslag angör vad och Den viktigaste knutpunkten här är den kommande trafikplatsen som redovisas i illustrativt där nere i högra hörnet Där har vi för, så här, så för avsikten att all trafik ska ju ta, Komma in via trafikplatsen på ett eller annat sätt om ni tittar på bilderna så ser vi längst upp i norr så har vi servicebyggnaden och den kommer vi då nå via en ny skapad tunnel under riksväg 23 så att eh, Trafiken kommer då ledas från riksväg 23 via trafikplatsen Bergsnäsvägen och in under tunneln Således så kommer ingen godstrafik passera genom eh, Bergsnäs utan det går via trafikplatsen det som kommer gå via Bergsnäs som det gör idag, det är stadsbussarna och eh, även regionbussen som kommer och angör sjukhusområdet under tunneln in på området och sen regionbussarna går då vidare ut i länet medan stadsbussarna vänder och går tillbaks Vi tänker också att vi tillskapar en eh, separat väg för akuta transporter från eh, strax efter trafikplatsen så är ju tanken då att man ska kunna komma in till akutmottagningen Vilket är både framförallt då för ambulanser men även så kommer det privata fordon till akutmottagningen. Som sagt den här bilden visar ju ovanifrån den här kamstrukturen där man har då de tyngre bitarna till höger och de lättare till vänster Vad är det viktigaste då för att få ett driftsäkert sjukhus? Där har vi ju en stor hjälp av MSBs rekommendation då, den robusta sjukhusbyggnaden Den här skriften innehåller då väl alla möjliga rekommendationer hur man bygger upp de olika systemen i sjukhuset Avseende teknisk drift, antagonistiska angrepp och så vidare Och sen så har vi ju en viktig bit i hållbarhetsarbetet. Region Kronoberg har två stycken program som vi har stuvat om Hållbarhetsprogrammet 2019-2023 samt Gröna Kronoberg 2025 Där vi då har tagit fram en projektanpassad hållbarhetsmål Som kommer vägleda oss genom projektet Avslutningsvis så kan jag nämna också att vi har för en vecka sedan då undertecknat avtalet här med vår entreprenör Skanska som ska hjälpa oss och ta fram i första skedet underlaget till investeringsbeslutet som kommer där vid i början av 2022. Tack ja. för det Stefan, det gick ju alldeles galant trots att tekniken ja, strulade. Den lite vi börjar bli vana vid den här Exakt. tiden, eller hur? Mm. Du, Det har också ramlat in massa frågor till dig Jag har bland Spännande. annat en från Marianne här, okay. hon undrar om översvämningsrisken mm. vid Bergkvara, hur mm. löser vi den? Den utreds i samband med detaljplanarbetet här och vad det gäller då den östra sidan där sjukhusstomten ska ligga så kommer den, den berörs inte så så utav några risker av översvämning utan det är främst den västra delen vid, och eh, det behandlas så här i detaljplanearbetet och eh, det planeras då att man gör någon form av vallar för att eh, förhindra översvämningar. Mm. Och där har man också räknat med flöden i framtiden och sådär? Så det klart. finns ett sånt här västa scenario då, ja. och det handlar då om att några dammluckor ska isa igen och att det mm. kommer väldigt kraftig nederbörd samtidigt Eh, Mariana har faktiskt en fråga till. Okay. Eh, hon undrar vad, vad kommer infrastrukturen att kosta runt det nya sjukhuset? Den är inte kostnadsberäknad i detalj idag men däremot så har vi det vi tittar på då Först och främst är ju då trafikplatsen eh, som behöver anläggas i eh, kostningen Riksväg 23 Stora Räppevägen mm. Och eh, vi har ingen exakt summa på den men vi kan ju också nämna att den trafikplatsen är, har funnits med i planeringen sedan tidigare, det är det att nu blir den tidigare lagd, tack vare sjukhusets placering där. Mm, Okej, okay. så den har funnits med liksom i, i planen för veckor för tidigare? Exakt, mm. framförallt då i anslutning till när Södra länken kommer på plats, så att då, då finns ju behovet, eller har man identifierat behovet tidigare. Mm. Sen kommer en mm. fråga från Alf, och den är ju mm. liksom mer, vad ska man säga Ja, helt placeringsmässigt menar Alf, mm. är verkligen platsen i Reppe bästa stället? Ja enligt en lokaliseringsutredning som gjordes då under 2019 så tog man fram sju stycken kriterier på en plats då, mm. som regionen tog fram och så gick vi då till Växjö kommun och bad om hjälp att få hitta då sex stycken platser runt omkring Växjö mm. och där gjorde man då en utvärdering och kom fram till att Räppe var den bästa platsen härvid vad var det som gjorde att det tippade över där? Eh, framförallt infrastrukturen, ja. den befintliga infrastrukturen och även närheten till Ljungby Möjligheten. Ja. Sen har jag en mm. fråga från mm. Peter, han är mer mm. specifik här, han undrar hur motiverar ni tunneln under 23 Det är för att få tillskapade två saker, det ena är då att hitta så att en separerad transporten, godstransporterna in, det vill säga från trafikplatsen via Bergsnäsvägen in, men sen också behöver vi en redundans, Det vill säga att vi måste ha två alternativa vägar för ambulansen att gå Låt oss säga att det är stopp i trafikplatsen, då måste man kunna ta sig in på området och även ut. på ett annat Så det är en del i att bygga det robusta sjukhuset då, att man Exakt. behöver flera olika tillfarter? Ja. Okej. Okay. Sen så undrar jag faktiskt Peter och Alf ihop här, mm. de undrar Motiverar vi att trafiken kommer att öka så mycket genom Bergsnäs? Det är redan ansträngt där. Och man är också oroad över hur, det, hur man tänker när det gäller den tunga trafiken och busstrafiken i Bergsnäs? Ja, busstrafiken finns ju idag i Bergsnäs om man säger så, så att den Visst det kommer väl bli någon linje mer med bussar men vad det gäller trafiken sen så är det ju då... Vägen genom Bergsnäs en kommunal gata och den jobbar ju Växjö kommun med Men, men vi är ganska övertygade om att eh, i och med att vi bygger en ny trafikplats mm. så kommer det gå betydligt snabbare att köra Riksväg 23 till sjukhuset så att istället för att eh, krångla sig igenom Bergsnäs mm. så att man tar motorvägen till trafikplats Helgevärme och sen 23an då till trafikplatsen och vidare in till sjukhuset Det kommer vara den snabbaste vägen att ta sig till sjukhuset och så vidare man inte tar cykeln då, och då cyklar man cyklar över den nyanläggda cykelvägen över norra Då när mm. man kommer rakt in i sjukhuset sen. Här kommer en fråga från mm. Tina Hon undrar, vad innebär det att ni har tecknat avtal med Skanska? Vad händer om det blir ett beslut att inte bygga nytt? Vi har tecknat då ett avtal enligt arbetsformen strategisk partnerskap. Det vill säga först så har vi tecknat ett avtal där att vi har kommit överens om att vi ska bygga ett nytt sjukhus mm. det är det, Men först ska vi arbeta med att ta fram ett underlag för investeringsbeslutet Det vill säga som vi kallar fas 0 Så den beställningen omfattar bara arbetet till att ta fram underlaget till investeringsbeslutet Därefter, efter investeringsbeslutet, då kommer vi beställa projektering Och sen är vi överens om tid och kostnad för byggnaderna så kommer vi att beställa själva utförandet Så det beställs i tre steg kan man säga och skulle det vara så att det blir ett nej, ja, då har vi möjlighet att avbryta. Mm. Vi har också möjlighet att göra en timeout. Vad innebär att göra en timeout? Det är till exempel om det blir återremitterat. Okej, okay. det, det här vi, är investeringsbeslutet i ja, februari då till det exempel? Och, mm. Eller att man behöver en paus, man behöver lite mer tid på sig att fundera, ja, då kan vi ju ja. så att säga pausa och sen när vi känner oss beredda och återuppta Arbetet gärna, då gör vi det. Var det en upphandling som ledde till Skanska? Ja, det var Japp. en traditionell mm. upphandling, en, öpp en öppen upphandling i enlighet med LOU. Bra, mm. ja, för, ja. för det har förekommit mycket frågor kring Skanska och upphandling och så, Precis. så det känns ju bra att kunna reda ut det. Mm. Eh, med det skulle jag vilja tacka dig Stefan, ja. för nu har det ramlat in fler frågor till er Martin och Mikael, så om ni Uh, har lust att komma tillbaka upp hit? Det har vi absolut, ja, du har mig, va? Ja, Välkomna tillbaka! Uh, Tina har ställt den här frågan till er Sverige har idag minst antal vårdplatser per invånare Hur går då färre vårdplatser ihop med att vi blir fler äldre multisjuka? Jag vet inte om jag ska börja ja, du kan börja. Det är svårt att göra den typen av jämförelse, man tar till exempel Frankrike som har ett helt annat ersättningssystem där man egentligen ersätter slutenvården så får man också väldigt mycket slutenvårdsplatser. Så att man ska bara ha med sig det i jämförelsen. Men det vi varit bra på i Sverige tycker jag, det är faktiskt att jobba i, i att utveckla den, den öppna vården och vårdformerna. Alltså det är inget självändamål att du ska ligga på en vårdplats. Eh, idag till exempel så om man går tillbaka 25 år så kanske vi hade, jag tror vi hade nästan två vårdavdelningar med, med öronpatienter, och idag kanske vi har två tre på ett, på ett år. Det, vill säga, det kommer nya behandlingsmetoder hela tiden mm. som underlättar just att vi faktiskt kan vara kvar i hemmiljö. Det finns till och med exempel, nu fick du igång mig, det finns till och med exempel på, ja. med <laughs> exempel på idag att man kan utföra höft och knäledsoperationer i Sverige på morgonen och gå hem på kvällen. Mm. Så att, att vi är rätt så trygga med att det sker mm. en utveckling, däremot vet vi att gruppen äldre kommer att öka, att vi kommer också få en belastning, så vi har med det när vi tänker, det är klart att vi inte kommer att bort alla såklart. Mm. Mm. Nej, och sen, sen tror jag många i, idag oroas över med tanke på en pandemi, plötsligt behöver man jättemånga vårdplatser. Och det är där vi menar just det här med generaliserbarheten, att vi måste ha lokaler som vid behov göras om till fler vårdplatser. På enkelt sätt. för det är klart att ska man dra ner på vissa verksamheter under en pandemi då måste vi kunna nyttja de lokalerna på ett annat sätt. Så att lite dragspelseffekten lite dragspelsef där då. Exakt, sen mm har -hmm. Martin helt rätt, vi, vi, vi ser ju utvecklingen på att vårdtiden blir kortare Och, och som du är inne på vissa, vissa operationer, och vissa behandlingar kräver ingen, ingen vårdplats överhuvudtaget längre för att Det påverkar ju, sen kommer vi alltid att behöva vissa platser, det är inte så att vi ska ner på noll på något vis Nej. Det kanske mer så att vi ska anpassa oss efter den verkligheten som finns. Du gör vi ett tvärtkast här Tvära kast mot en fråga som Helen har ställt Kommer det att finnas en helikopterplatta för transport till högspecialiserad vård någon annanstans än här eller hit? Den finns ju med den frågan som är, det är ett av de besluten vi politiker ska fatta, ska vi, ska vi ha en helikopterplatta Mm. Och i så fall ska den vara på mark eller ska den vara på tak, det, det, är liksom, det, det måste vi besluta om Men oavsett vilket beslut vi än fattar så är det ändå så att placeringen gör ju att vi får det lite bättre, vi är väldigt nära sjuk, eh, flygplatsen nu kommer ett eventuellt nytt sjukhus vara, så det är inte lika långa transporter längre men Det är ett beslut som vi måste fatta eh, innan vi tar ett beslut för den är en del i förstudien. Mm. Då gör vi ytterligare ett lappkast eh, Bristen på 600 anställda om fem år hur ska vi lösa den? Det undrar Marianne. Jag tycker det är en väldigt bra fråga, för precis så är det. Jag vet är det inte alla insatser i detta, tittar man fram 2026, 2027 och tittar på den i Sverige som, som är, kommer in till, till arbetsmarknaden så kommer inte de att räcka till. Det vill säga att vi, vi kommer inte kunna rekrytera allt det vi behöver Och det är då vi måste titta på förändrade arbetssätt Vi måste vara på de digitala verktygen till exempel Jag, jag ska bara dyka ner några exempel då. Ja, några stycken okay. bara. Okej, mm. vi får ta det sen Marianne, du och jag. Det är mer kopplat till exempel att vi då kommer att använda tekniken AI Vi kanske har artificiell intelligens som tolkar bilder åt oss imorgon istället för att vi gör det själva till exempel. Jag ska inte få hjälpa mig med detta, jag förstod det. Nej men ändå Nu är det faktiskt som så att Bengt som ställde frågan kring överläkarna har återkopplat till oss Och han säger så här Min fråga gällde inte fackliga samråd utan medicinsk kompetens på sjukhuset Hur ser till exempel väntelistor och överbeläggningar ut? Vad säger överläkarna om det? Menar vi nuläget eller, eller? För det är lite klurigt. Man kan säga att idag jobbar vi med, med tillgänglig... Jag tror att Bengt menar på det nya sjukhuset. Okej, okay. Men Men man, man kan inte. säga utgångspunkten som politiken har sagt till oss det är att vi ska jobba med, med två sjukhus i länet, det vill säga att ta tillvara till exempel operationssalar maximalt. Mm. Det vill säga att, att det jobbar gemensamt med till exempel väntelistorna så att vi kan få ut så mycket som möjligt av kronobergarna så att de slipper vänta så länge. De, alltså så kort tid som möjligt. Så man kan säga att Vi jobbar ju tillsammans med Ja det är verksamheten själva som planerar det i hög grad, vill jag säga. det är inte Mikael och jag som styr i vardagen Utan de sköter den operationsprocessen själva i hög mm. utsträckning. Får du någon fråga? till här? Jag har en fråga till här, ja. och den kommer från Anna-Lena Den handlar lite mer om det här med kostnaderna som vi varit inne på flera gånger kring ett nytt sjukhus eller behålla det gamla Och då undrar hon lite, när man jämför de kostnaderna Jämför man då på nuvarande storlek på vårt sjukhus idag? Eller jämför man med den minskade storlek på sjukhuset som vi planerar på det nya akutsjukhuset? Sen undrar hon också under hur många år beräknar vi att det kommer kosta mer med ett nytt akutsjukhus eller att ta kvar vårt sjukhus som vi har det idag? Som alltså vi börjar med den första frågan så är det Precis som jag sa tidigare att, att när vi nu ska ta vårt beslut då måste vi ha två alternativ och mm. de måste vara jämförbara mm. Säger vi att vi ska ha en, att vi, säger vi att för patientsäkerhetens skull behöver vi ha enkelrum Då måste vi räkna på hur gör vi för att det ska bli enkelrum i det nya, hur stort behöver det vara och hur stort skulle Vi behöva vara om det ska vara enkelrum överallt. Så vi så måste jämföra samma, samma, vi ska inte jämföra äpplen och päron Säger vi att vi, behöver, att vi behöver ha ett robust sjukhus med dubbla Reservaggregat till exempel, då ska vi titta på det på bägge ställena så vi jämför samma hela tiden mm. så, så det är väl svaret på den första frågan. Mm. Ja, man kan väl säga, I förstudien så var ju 1-1, det vill säga att vi jämförde samma storlek. Mm. Mm. Det var det. Ja. Ja. Mm. Eh, om någonting utav de här alternativen får bli dyrare om man ändå väljer att gå på det som kanske blir dyrare under en period. Får jag bara lite grann, vi, hade lite också. Ja. Det att vi tittar också på vad det kostnaden blir fram till 2050 förstudien, på ja. att vara kvar eller bygga mm. nytt. Och det var i princip samma belopp. Mm. Drar vi ut det längre till 2063 så blir det alltså billigare att bygga nytt. Mm. Men vi valde att jämföra fram till 2050. Fram till 2050. Ja. Mm. Men om nu, eller rättare sagt vi måste göra någonting och det kommer att kosta Men hur mycket mindre får resten av vården kosta under den tiden undrar också Anna-Lena? Ja, alltså, jag tror det, det är lite som jag varit inne på flera gånger, då, att vi har inget val, vi kan inte sitta lugnt i båten och göra ingenting Vi måste göra någonting för att klara mm. av detta så det kommer att kosta pengar hur vi än vrider och vänder på det därför att vi måste lösa detta mm. eh, Och det är därför det är viktigt att vi lägger pengarna på rätt saker, och det är det mycket av den här nära vården handlar just om att lägga resurserna nu Så vi sparar igen pengar längre fram mm. eh, Och det är jätteviktigt detta för annars kommer vi inte ha råd med varken att vara kvar på gamla CLV eller bygga nytt, för då räcker inte pengarna till hur vi än gör. Vi låter det avrunda er frågestund här uppe Och då ska jag ta och runda av för kvällen eh, Idag så har vi, eller ikväll ska jag säga, så har vi varit fler än 100 personer som har varit med på det här digitala mötet. Vilken uppslutning! Jag är så himla glad för alla frågor som har eh, landat in här och för alla svar som ni har fått. Eh, glöm inte att kika in på hemsidan nyasjukhuset.se För där kan ni också se om vi har några frågor som inte har fått några svar här men ni kan också själva svara på en del frågor, vad ni själv tycker är viktigt. Där kan ni också se det här programmet i efterhand. Ett jättestort tack till dig som har tittat, till dig som har frågat och såklart också till er tre som har medverkat. Vi hoppas såklart att den här timmen har rätt ut en del frågetecken och kanske funderingar kring ett eventuellt nytt akutsjukhus här i Region Kronoberg. Men trots att det funkar himla bra med digitala lösningar så hoppas vi nog allihop att vi nästa gång kan ses på redigt istället. Men för att komma dit så glöm inte håll avstånd, tvätta händerna och för det är ju så, tillsammans kämpar och längtar vi. Tack för kväll.